Ja, Magnus Nyström, storbloggare på Expressen och även bisittare flera gånger om året i TV. Hur ser du på kommande säsong av Elitserien och då främst på Djurgården? Jag tror att det finns stora förutsättningar att det här blir den absolut häftigaste säsongen vi haft sedan lockout-året. Och Djurgården speciellt är ju jättespännande att se med Marcus Nilsson hemkommen från många år utomlands. Så även de här unga killarna, jag tänker framförallt på Jakob Josefsson. Så Djurgården ser verkligen fram emot att se. Det är många, en del tippar Djurgården 5, en del tippar Djurgården 11. Alla platser liksom däremellan placeras laget på. Hur ska det gå egentligen? Nej, det blir slutspel, det blir det definitivt. Det skulle förvåna mig oerhört att det inte blir med det lag man har. Sen är det ju så, alltså det är, varje säsong är det alltid något lag man tror kommer bli väldigt, väldigt bra. Jag tror på Djurgården även i fjol, som kommer att bli en besvikelse. Och likaså något lag man tippar i botten som kommer vara bättre än väntat. Men det som också talar för Djurgården är en lite hard effekt. Att ett lag som får en ny tränare och sen så här stark tränare får ju en kick. Alla vill visa vad de kan för den nya tränaren. Och alla vet ju hur viktigt en bra start är. Så en bra start kommer Djurgården få. Och jag tror under hard att första året kommer bli riktigt bra alltså. Vi har ju tappat två duktiga poängplockare och ersatt dem med två duktiga hockeyspelare, men som kanske främst ses som gnuggar. Hur kommer det påverka Djurgården positivt respektive kanske negativt då? Ja, det är klart att det är många poäng som ska ersättas där, Bremberg och Anger. Men det är mycket upp till de unga killarna. Det gäller att de kliver fram. De får inte längre åka runt och tänka att de stora grabbarna ska klara det, om de nu någonsin har tänkt så. Men det är jätteviktigt. Om inte Josefsson och delar med andra unga Kryger och andra verkligen kan producera redan nu, då blir det ju problem. Alltså, poängen måste ju komma och förvänta sig några Bremberg-poäng av Marcus Nilsson eller Tjärnqvist. Det kan man inte göra. Och sen måste de ha en fortsatt bra defensiv. Så det är ju nyckeln att Ragnarsson och backarna håller ihop det och att Vessla i målet, för jag förmodar att han blir etta. Är bra också. Så en stark defensiv, så jag menar, släpper man inte in så många så behöver man inte göra så många mål heller. Vi bortser från de unga spelarna som vi pratar mycket om här i Djurgården. Vilka andra utropstecken ser du i det här laget? Ragnarsson är oerhört värdefull. Och det, jag gjorde en intervju med Hardy Nilsson här i tidningen inför säsongen. Att i fjol var det ju som Djurgården var två olika lag. Djurgården var ett lag utan Ragnarsson och ett lag med Ragnarsson. Och det är inte så svårt att lista ut vilket som var det bättre. Och det känner jag lite grann att det får inte bli så. Det får inte fortsätta vara så. Ragnarsson ska helst förstås fortsätta vara så bra. Men Djurgården får inte vara lika svag när han försvinner. Utan att man blir starkare och bredare när han är borta är viktigt. Om vi ska hitta några frågetecken då, vilka ser du då? Ja, det är väl egentligen hälsotillståndet hos alla då, att Ragnarsson måste vara frisk, även de här nya killarna. Marcus Nilsson har väl haft lite skadeproblem till och från. Tjärnqvist vet jag inte exakt, men det gäller att de är friska, de ledartyperna är de viktigaste spelarna. För de är lite bräckliga så, de har ju inte samma bredd som Frölunda eller HV71. Jag menar, Frölunda har råd att skicka bort Kalle Fabricius och Jonas Nordqvist. Jag menar, Djurgården skulle gladeligen ta emot dem om man ser till spelarkvalitet. Så att det är det viktiga för Djurgården, att de bästa håller sig friska helt enkelt. Det är 55 omgångar kamp, men det är även 55 omgångar utveckling. Och blir det så att Djurgården når slutspelet så är ju första delmålet nått. Hur långt tror du det här laget kan gå sen? Då är det det klassiska att i slutspel kan allt hända. Men jag menar, då har man en typ av spelare som är jäkligt bra att ha i ett slutspel. Och med all respekt för Bremberg, jag menar, vem har du helst med dig ute i ett krig i ett slutspel? Bremberg eller Marcus Nilsson? Svaret på den frågan kanske faktiskt är Marcus Nilsson. Även om inte han ger lika mycket poäng. Så han är en annan typ av spelare för ett slutspel. Och samma sak såklart med Ragnarsson. Alltså, man har rätt spelartyper för att överleva de tuffa matcherna. Du brukar ju nämna publiken ofta när du skriver och pratar mycket om TV. Hur ser du på Djurgårdspublikens utveckling här de senaste åren? Ja, det är bara att hoppas att stockholmarna fattar att det här är något som är fantastiskt roligt att gå och se på. Jag vet inte om vi kanske kan få en effekt av hur dåligt det har gått i fotbollen också. Att många Djurgårdssupportrar är ledsna över en jobbig fotbollssäsong. Och här är chansen att faktiskt bli på glatt humör ganska snabbt. Det är att gå och kolla på ett hockeylag värt att gå och se på.